Tja, allihopa! Och mycket välkomna till en ny storytime här på kanalen. Ny storytime! Det är tisdag den 26 september och idag är det exakt ett år sedan som jag var med om den värsta måndagen i mitt liv. Om någon av er kanske vet så har jag nämligen en vlogg som jag spelade in för exakt ett år sedan. Och om ni inte vet vilken vlogg det är jag snackar om så kan jag absolut länka i beskrivningen här nedanför. Eller så kan ni trycka på informationsknappen. Men i alla fall, det är nämligen så för ett år sedan, 26 september, så vloggade jag. Och det kunde ha varit som vilken måndag som helst. Jag vaknar upp som vanligt, jag äter frukost som vanligt och så jobbar jag som vanligt. Men under tiden så har jag haft en sån enorm saknad efter något. Det var nämligen att jag och min tjej var tillsammans med då, att vi hade liksom dejtat i 2 månader och sen bestämde vi oss för att prova ett förhållande, alltså, och jag trodde på riktigt ärligt att jag hade funnit liksom the love of my life. Men som vanligt så har man alltid den där oturen att träffa någon och så bara skenet bedrar efteråt. Att liksom, det var mysigt och gosigt allting och så bara kommer hon fram med som värsta tråkmonsen. Att hon tyckte alltså att det blev lite för jobbigt, att jag liksom ville ge mycket kärlek, jag ville träffa henne hela tiden och det tyckte alltså hon var jobbigt. Och därför liksom ville hon ha lite så här egen tid, alltså andrum ifrån mig. Så jag fick liksom, kan man säga, skrivförbud. Alltså jag fick inte höra av mig någonting till henne. Och jag fattar inte, hur kan en människa bli så stel i ett förhållande? Ja, men det var jobbigt. Men jag som sagt, jag respekterade det. Så jag slutade skriva till henne då. Ja, och sen kanske efter en vecka ungefär så, alltså jag stod inte ut. Jag ville höra av mig till min flickvän. Så då kommer den här måndagen. Det kunde ha varit vilken måndag som helst, men det skulle vända sen till den värsta måndagen i mitt liv. För på jobbet, när jag sitter och käkar lunch, då bara, alltså jag kan inte hålla mig ifrån att skriva till henne. Någon sådär bara, hej, jag ville bara kolla hur det är, hur du mår och jag saknar dig jättemycket och jag vet inte hur länge till jag orkar vänta på att du ska skriva. För riktigt, alltså när man har ett förhållande och man har en flickvän, alltså man vill höra av sig hela tiden och jag hade ju ingen att höra av mig till på dagarna, det var ju liksom bara henne. Men som sagt, jag får inget svar och jag fortsätter jobba då och efter jobbet så får jag den här känslan om att ja, det där sms kanske kommer leda till att hon kommer göra slut då. Så då min hjärna direkt, alltså jag går förbi systemet och köper typ 8 sådana här starka Kopparberg. Så ni vet de här 44 centiliterna på 7%. Hur som helst, jag kommer hem och då tänkte jag ta en vila. Och det är då jag stänger av kameran. Och det ser ni då i den vloggen att det kommer en liten sådär text, kan man säga en avrundningstext. Varför jag inte kunde vlogga? Jo, för att ja, direkt när jag stängde av kameran, när jag skulle vila, då bara skriver hon: det här kommer inte funka, jag vill göra slut. Och det är så fegt av henne att skriva på sms. När hon lika gärna kunde ringt eller typ hon kunde ha bestämt någon tid vi kunde kanske mötas upp och så kunde hon säga det face to face. Men hon är så feg och skriver det på sms. Så då direkt bara, jag går då all in, alltså min tröst gärna sätter igång på en gång. Jag bara knäpper upp burk efter burk, bara sveper i mig. Och sen efter några burkar, totalt full, då liksom sätter jag igång en livestreaming på Facebook. Att det då bara såhär, jag tycker synd om mig själv om att en människa kan vara så stel, tråkig och göra slut på sms och sådana grejer. Och sen även, så även skriver jag massor med inlägg på Facebook. Jag tycker synd om mig själv, mitt liv suger. Vad är det jag gör för fel som gör att jag inte förtjänar min drömtjej? Men då bara får man typ sms från typ mina päron, min bror, min syster. Sluta lägga upp status där, det kommer inte lära någonting värt att du gör så här. Jag skit fullständigt dit, jag svarar inte. Och jag till och med ibland satte på fly mode så ingen skulle kunna ringa eller smsa mig. Ja, totalt dum i huvudet får man vara. Så väl efter lite tag så pling plong på dörren. Då är alltså farsan och min syrra som kommer över för att se hur läget är och så. Jag sket fullständigt i om de var där och försökte trösta mig. Jag bara fortsatte dricka. Min farsa försökte stoppa mig från att dricka men jag bara liksom svepte i. Jag ibland tog ur mitt barskåp här bakom massor med sprit. Och min syra försökte även trösta mig som bara den. Hon var ju jätteorolig. Pappa var orolig och jag antar att mamma och min bror också var oroliga. Och sen är det här sjuka i att på riktigt, det här låter grovt nu. Och jag lovar, alltså det har inte hänt sedan dess. Jag hotade min syrra. Alltså seriöst, ni hör ju på mig. Alltså det här är ju sjukt. Jag vet, det här låter helt sjukt. Och jag fattar inte hur jag tänkte. Alltså på riktigt, alltså jag vill nog inte tänka hur mycket grodor som hoppar ur munnen på mig. Men jag tog aldrig någon kniv, utan jag tror bara att jag sa något liknande. Du, om inte du slutar trösta mig, då kommer jag hämta kökskniven snart. Och syrran, alltså snälla, ta inte illa upp. Och jag menade inte det jag sa, utan jag var så himla full. Och sen även att jag fick massor med tankar av att ja, nu har jag ingen flickvän längre och andra man känner där ute, de har flickvänner, de sitter säkert och myser, de kanske väntar barn, de flyttar ihop och såna grejer. Jag till och med öppnar balkongdörr och bara skriker rakt upp. Ni alla kan dra åt helvete, ni suger så bara den. Ni kan visa att ni kan inte klara er själva utan ni måste ha någon att älska. Åh, shit.
alltså min tröst gärna. Jag fattar inte hur jag tänkte. Jag till och med var så full att jag började sedan krypa runt på golvet och bara skrek och sånt. Och det var sjukt. Och jag vet att jag har sagt att man inte ska tröstdricka, men jag lovar er det. Alltså, det där var bland det värsta tröstdrickandet jag har varit med om i samband med att, ja, att en tjej är slut med mig. Och jag förstår inte vad jag gör för fel. Och till och med skriver på sms. Bara för att du skriver nu dåliga inlägg på Facebook och att du inte har någon flickvän längre betyder inte att du ska må dåligt. Men jag bara sketsfösade det. Jag bara typ... Håll käften, du vet inte hur det här känns. Ja, det är sjukt, men... Jag kunde bara inte ta det, alltså på riktigt. Jag kan bara inte acceptera att någon gör slut. Och vi hade bara kanske varit ihop i 2-3 veckor någonting. Så det där var bland det kortaste förhållandet jag har varit med om. Hur som helst, det går några timmar och farsan ser till att jag inte dricker något mer. Sen till slut så började jag lugna ner mig lite grann när jag har fått gråta ut. När jag har fått få ut ruset av mig. Så började jag dricka lite vatten då och min syster går hem för att hon var ju helt förkrossad av att få ett sånt hot från sin bror. Men farsan stannade kvar så sagt va. Och till slut så däckade jag i soffan och farsan han gick in och la sig på min säng. Och sen när jag vaknade upp då kanske klockan... 4-5 på morgonen och jag är helt slut. Jag fattar inte vad det är som har hänt. Alltså det är suddigt. Jag är helt lullig av allting. Men farsan han är så schysst. Han stannar kvar tills det är dags för honom att börja jobba. Och jag kort sagt... jag var helt borta. Jag kunde inte rå för det. Liksom, jag var helt slut i kroppen. Men så där kan det vara ibland när man tar lite för illa upp när det kommer till förhållande och någon gör slut. Och särskilt när det kommer till att göra slut på sms. Det är ibland det fegaste som finns. Det är bättre att vara rak och ärlig redan från början. Bara så här, ja, om du vill ha egen tid, vill ha eget andrum. Alltså, säg det då på en gång utan att låta det gå ut för tiden. Det är bättre att få ut det på en gång än att låta det hålla inne. Att det är så... omoget ibland, så oärligt, så falskt. Alltså jag fattar inte hur vissa människor tänker. Men jag skiter fullständigt i om hon lever ensam eller om hon har kille någonting. Alltså det var bland det värsta jag varit med om. Ja, det var allting om den här värsta måndagen i mitt liv kan jag lova er. Och kort sagt, det är exakt ett år sedan och ja... Det har inte varit lätt, alltså nu har varit singel i ett helt år. Alltså det, jag lovar er det, det tär mycket och ja... Det suger ibland, alltså livet ibland suger totalt. Men tack så hemskt mycket allihopa, ni vill kolla på den här storytimen. Så släng iväg tummar upp, det vore jag tacksam över om ni gör. Bomba också prenumerera-knappen. Sen får ni ha det så bra så länge, så ses vi nästa inlägg. Tja allihopa!